Visa för kameran. Nej, den syns inte alls. Den är utanför framen. Bra, tack. Visa för kameran. Ja. Ställ den över nu. Den vita, det är den som man vill se. Du har halva bara med. Så visa. Du har ännu mindre med nu. Snurra på den. Så ja, så visa. Bra. Och så längre ner. Framen ligger långt här nere. Här nere. Ja, så bra. Och så lägger vi. Kan du till exempel lägga den då åt det hållet så att den får plats i bilden. Så lägger den så. Precis. Inget roligt att öppna så, men visst, okej. Visa i kameran. Så. Där, framen åt det hållet. Det syns inte alls. Så. Mm. Så var det bra när vi visar den här staden. Så var det bra. Inte jag fattar inte. Ta bort allt som ligger på. Alltså alla de här grejerna. Jaha, vad drar du bort? Ta bort dem bara.